här för att överlämna en inbjudan till en supé med Sveriges statsminister. Oh, vad kul! Vad är supé? Det är en middag, kan man säga. Jag älskar middag! Ja, oh, vad kul. Vad är statsminister? Hövding. Ha, ska vi gå då? Nej. Inte nu. Ikväll. Hela familjen och museichefen förväntas komma. Blunda. Fortsätt att blunda. Nu får ni titta. Böcker. Men du lovade ju skattjakt. Och då behöver man en ledtråd. Och det hittar man bäst i en gammal historiebok. Vilken av dem? Ja, det vet man inte. Och det är det som gör det så spännande. Nej, det snurrar. Vi har blivit bjudna på en sup av Sveriges hövding. Jaha. Får se. Ska vi se. Nämen. Du tackade väl inte ja? Om man tackar nej till en hövding, då blir det krig. De bjuder på mat. På en sån här tillställning så sitter man varannan herre och varannan dam. Alltså varannan han och varannan hona. Och Ben, du ska dra ut stolen åt din bordsdam. Nej. Och sen ska du alltså dra in stolen samtidigt som hon sätter sig. Och, ja. På en sån här supé så kan det förekomma flera olika rätter. Och då använder man besticken utifrån och in. Behöver man gå på toaletten, eller busken som det säger, så säger man alltså, ursäkta, men jag måste faktiskt gå och pudra näsan. Man ljuger. Bilder. Lyssna. Efter att Stockholmen avgivs av sina urinvånare, din ny, så återupptäcktes platsen i slutet av 1100-talet. Birger Jarl använde namnet Stockholm efter lämningen av ett stockhus på Holmen. Bland fynden fanns verktyg, bildstenar och lyckobringande sagogryn. Fynden skänktes till stadens första museum, men ett gryn behöll Jarlen som beskydd av kungamakten. Här har vi det. Nu måste vi bara hitta fler böcker om kungar. Nej. Åh, det är så tråkigt! Kommer vår kära museichef. Ben. Knota. Sten Hedenhös. Ja, välkomna. Och här är mina största supportrar och framtidsentusiaster, Desiree och Oskar Svedenkrona. God afton. God afton. God afton. Då sätter vi oss till bords. Håll öronen öppna. Jag tänker ta reda på allt jag kan om det där sagogrynet. Uppfattat. Berätta ingenting om sagogrynet nu. Annars så gör ni precis som ni lärt er. Varsågoda. Stolen, dra ut. Oh. Oh,
Du kanske ska ta det lite lugnt med läsken, för det är så mycket socker i. Socker? Vad är socker? Socker. Socker. Mer. Socker! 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 Ursäkta. Jag måste gå och pudra näsan. Du? Var ligger kiss och bajs i rummet? Socker! Hitta. Sten Sture den äldre, Kristian Tyrann, Gustav Vasa. Inget sagorin. Titta! Sagogrinet. Vem är det där? Gustav den andra Adolf från Vasätten. Står det någonting om sagogrinet? Nej, jag får helt enkelt ta reda på mer om honom. Fantastiskt att ni lyckades resa genom det svarta hålet i en raket av trä. Mm. Det måste ha varit fasligt svårt. Nej, det var bara... En rad med händelser som påverkade varandra till det bättre. Både tid och rum är relativt, som Einstein sa. Han sa det. Men hur drivs den här träraketen egentligen? Ja. Då måste man ha ett sago... Lite medvind förstås. Annars så går det ju inte. Nej, men vad tycker ni om vår moderna värld så här dags då? Jo, då vars. Det här med elektricitet, det gillar jag. Eld, så här snabbt. Det har ni gjort bra. Ja, det känns lite onödigt att längta till framtiden. Men den kommer ju ändå. Du gör det väl inte? Tänk vilka framsteg som redan finns där. Vilka möjligheter, vilka uppfinningar. Fast det är roligare att göra sina egna uppfinningar. Mm. Fast det är klart, om man är väldigt dålig på att komma på saker, eller om man är väldigt lat eller gammal eller ingen fantasi och bara vill att alla andra ska göra saker åt en hela tiden, då kan det vara bra att ha en raket som man kan åka till framtiden. Där fick du något att bita i, Erland lille. Och med de där kläderna, om du åker till framtiden, då kommer ju de vara jätteomoderna. Då kommer de ställa dig på ett museum. Erland på museum. Erland på museum. Erland på museum. Fru Hedenhös, jag har förstått att ni gärna vill tillbaka till stenåldern. Jo, Bumlingen ska ju snart födas så. Och hur ska er resa gå till egentligen? Jag hörde något om några så kallade sagogrin. Ja, förut såg det lite hopplöst ut. Men nu måste vi bara hitta vägen hem. Så nu blickar vi bara in mot framtiden, ja. Erland. Ja, du är sannoliken en frisk fläkt skulle jag vilja säga. Du ska veta att jag behöver en bra chef till ett av mina företag. Chef? Vad är det? Nej, men du är så inspirerande alltså. Ta nu mitt kort här. Och jag hoppas att du inte ändrar dig nu, inte för du kommer att kunna gå långt. Ja. Men, ja. Vad sägs om ett glas sherry backstage? Ja. Vi måste tyvärr tacka för oss. Ja. Men vi har ju så mycket osagt att prata om. Vi kan väl stanna en stund till. Nej, vi måste hem och leta efter sagogrynet. Vad sa du? Nej, men det finns ett sista sagogryn som vi måste hitta på sagogryn. Ett sista sagogryn. Hej, hej, hej! Hej då! Sagogrinsjakt, minsann.
Jag ska nog visa de där grottpajasarna att den som skrattar sist skrattar bäst. Och vem kan skratta senare än den som är i framtiden? Har ni hittat något? Det var en gubbe som hade den, men sen står ingen mer. Jaha. Kommer ta 800 år att läsa igenom det här. Och jag kan inte ens läsa. Nej. Nej, men vet ni vad? Då tror jag att det är bäst att ni vilar ögonen lite. Så får ni fortsätta imorgon. Eller hur? Så. Titta! Titta! Gubben! Vem är hon? Hon var inte med i boken. Det är kungens dotter, Kristina. Det kanske var hon som hade grynet. Det finns nog en del av hennes saker nere i magasinet i källaren. Vet ni? Jag tror bestämt att ni har hittat er ledtråd.